Hejsan bloggen. Anton här. Som ni ser så brinner min wood gasifier väldigt bra. Just nu drivs den på hundmat. Så att ja, den kan drivas på väldigt mycket saker. Det är alltså gasen som förbränns. Jag ska visa er. Genom att blåsa ut och sen tända. Tar man en tändare. Och så brinner den igen. Väldigt enkelt. Gratis. Hej då.